Yes, all right.
ni hjälper, det handlar om hjälp till våran hemstad, men förmodligen lika mycket i er hemstad. Thank you.
Thank you.
kamrat som heter Glad It's Your Bag. Thank you.
någon som stämmer om gitarr men vill inte försvara så länge så. Jag förstår ut det. Thank you.
säger det kan komma tillbaks på bön. Då de frågar om det kvitteras, du måste öppna dina ögon och se. Glöm aldrig vad som är det tröskla. Thank you.
tänkte vi bryta, men vi skiter i det. Vi tänkte köra två extra nummer och göra dem tre gånger istället. Så. Vi tänkte köra en jävla Ramones-låt. Yeah.
Vägvisa till moder jord.
så mycket, jag förstår inte.